Det är någon där. De är någon där. De är någon där. Det är väl en mer spelare där. Nej, det är bara de två. Oh, jag träffade honom i huvudet! Han måste ducka. Hur fick jag honom? Han duade mobben, va? Jag kommer med, sorry, sorry. Nej, jag har fick ut. Jag kommer. Jag får skjuta honom jättesnyggt. Fede, han död! Jag dödade honom! Du dödade honom? Ja, jag träffade enda skottet om ett.